Den 1 oktober flyttar Gunnises unge stjärna Jeffrey Aubyn till München och en framtid som proffs. Men i seriefinalen var han bara avbytare. Det var publikrekord på Hjälbovallen. 2 500 såg det mångkulturella Gunnise med 9 nationaliteter i spelartruppen. Gunnise får frispark i 29:e minuten. Mikael Olausson slår den. Frölunda målvakten Kjellhage missar utboxningen och bollen sen till George Osselats. Och det är 1-0 till Gunnise. Osselats gör sitt 6:e mål för säsongen, och vilket mål! Bekymrad Frölunda-tränare Torbjörn Nilsson. Frölunda får inte ut mycket av spelet. Här är den bästa möjligheten i första halvlek. Ola Johansson på nick. Men inget mål den gången. Gunnise får en hörna efter en halvtimme. Och det blir en retur och plats för skyttekungen Kjell-Åke Engström. Engström gör sitt 12:e mål av Gunnises 23 den här säsongen. Han har alltså svarat för över hälften av fullträffarna. Och i början av andra halvlek får Engström en ny chans. Och det är nära 3-0 för hemmalaget. Jeffrey Aubyn fick spela 20 minuter kvällen när Gunnise tog serieledningen av Frölunda. Det var nära att Aubyn och Gunnise fick det 3:e målet. Men det här vackra anfallet som avslutas av George Osselas blåstes av för offside. Men vad gör det? Gunnise vinner med 2-0 och det första målet glömmer man inte på Hjälbovallen. Ja, det var någon som försökte inlägg och det var någon som touchade och så kom den perfekt. Hög boll, så var det bara att försöka en cykelspark. Har du gjort något snyggare mål? Ja, jag slår om för 2 år sedan. Likadant, var lite längre upp i hörnet. Utav 16 egna produkter. Och att du spelar i Gunnise för att du tycker om klubben. Och det bär ju så pass här långt i alla fall. Tycker du att för få föreningar resonerar på det här sättet? För få föreningar utbildar sina spelare i alla fall. Man har alldeles för bråttom för att få framgång. Och det är klart det är extra roligt i en sånt här område som Angered då. Att man verkligen är beredd att göra det jobbigt.